inte ens kan man ändå. Nej, du är med på YouTube, Pu. Jaha. Hallå. Alltså, jag blev inte rädd. Jag blev inte rädd, Pu. Hej allihopa. Jag blev inte rädd. Nej. Bra försök. Ja. Jag tror att du skulle skrämma. Ja, man vet aldrig. Jo, man vet. Man vet aldrig. Vad för nära. Lalalala. Eller, jag smög på Pu en dag i smyger. Blir det? Mm. Så är det, Pu. Så är det. Yes. Så säger jag bara, gilla, kommentera, prenumerera och Pu skrämde mig inte in till sin närheten. Nej. Så säger jag bara, gilla, kommentera, prenumerera, svara runt om det. Så visar ni alldeles säger, tack för mig. Ha det bra. Hej då.